Hej allihopa och varmt välkomna till ännu ett avsnitt. Vi är här igen. Vi är här. Och vi är inne på avsnitt nummer 84. Yes. I våran videopodcast, fast det är podcast, fast vi gör ju även video när vi ändå gör en podcast. Precis. Yes. Varför inte? Varför skulle vi inte vilja visas mer synliga än vad vi gjort innan? Precis, vi har ju ändå möjligheten. Det här är min underbara fru Marika Tapper. Jag heter Lars Tapper. Det är min fladderastiska man. Vi är flödesexperter. Så vi djupdyker alltid in i mer av det oändliga, det närvarande, det expansiva. Det som är allt. Det som vi kallar för. Vi har ett ord för allt där. Mm-hmm. Vad är det? Flödet. Yes. Yes. Så vi är flödesexperterna som är här ännu en vecka för att ta samtalet dit vi nu ska ta det. Och yeah, som sagt, detta är ju andra veckan vi kör med video. Så om du känner inspiration och gillar det du hör här och vill höra fler, så finns ju vi på SoundCloud och iTunes. Och som sagt, detta är faktiskt avsnitt nummer 84! Yes! Jag ska klicka på rekordknappen. Rekordknappen, så vi får igång mikrofonen. Så det är ju ännu bättre ljud när man lyssnar på SoundCloud och yeah, iTunes. Om man är lite så här ljudnörd och vill ha bra kvalitet, då tittar man inte på videon, men vill man se oss så tittar man. Mm. Så nu klickar jag på knappen på 3, 2, 1. Hallå där fantastiska, magiska, underbara du. Tusen tack för att du är här. Avsnitt 84. Jag är landad. Är du landad? Lars står bredvid mig och andas. Han är laddad. Välkommen. Tackar, tackar. För du är laddad, det är ett nytt avsnitt. Som vanligt, inget manus. Ingenting med ingenting. Jag vet inte ens vad som ska dyka upp i huvudet de närmaste 30 sekunderna. Eller rösten i hjärtat som viskar till mig. Jag har ingen aning. Jag bara står här. Det vi vet är att vi är ännu en vecka på video. Så vill du se oss, inte bara höra oss, så finner du detta klippet på YouTube. Precis, så vi aktiverar ytterligare ett område i de här fem sinnena. För att du ska ta dig, ta oss ännu närmare hem till dig där du bor. Wow. Ja. Förra veckan så stod vi så här och du stod lite så här, är du gravid? Och så alltså pratade vi om graviditet. Kom du ihåg? Jag kommer ihåg. Igår hade vi förlossning. Idag är det bara måndag. Du får se det som söndag. Men igår söndags så aktiverar jag en förlossning. Ja, vi kanske ska förklara lite bakom allting här, så att folk tror att finns att du var gravid och var en bebis till. Jaha, du tänkte så. Okej, gör det då. Vi har en 21-dagarskurs som är igång, och vi har kommit idag 8-7 någonstans där. Och igår hade Marika samtalet, och då gjorde vi en liten specialaktivering i kursen Skapa kärleksfulla relationer till dig. Så igår var det något helt annat. Igår var det något helt annat, och frågeställningen som var igår var, vilken person som är närmast dig har du störst problem med? Är det mamma eller pappa eller syster eller ex eller svärdotter eller flödesexpert, eller vem är det som triggar dig mest? Och utifrån det skulle vi sen sätta ord på vilken egenskap är det som du har svårast för, helt enkelt. Hela den här kursen skapas ju av att vara interaktiv, så tokigt många egenskaper som vi upplever att vi triggas av. Och när allt det här kommer upp inom oss, så är det så där att vi blir illamående, tunga och bara känner så. Men sen när det börjar röra på sig, så var det någon som kände så där som att, det känns nästan som att jag är på väg att föra fram något nytt inom mig. Och då är ju inte Marika sen på att hänga på. Förlossning, förlossning. För det är faktiskt så att varje dag, varje stund, så är det något nytt i dig som vill födas fram igenom dig, som en ny version av allt det du är. Mm. Och ljud är någonting som vi är obekväma med. Fruktansvärt faktiskt.
För att vi ser det som något negativt. Det är en trigger bakom det. Det är en laddning bakom orden. Ja, precis. Eller vi uppfattar som att det ligger en laddning bakom orden. Ja, inte kanske att det är negativt, utan mer att vi märker att vi inte kan kontrollera det som händer inom oss när vi ger ifrån oss ljud. Det är obekvämt. Och även när vi tar emot ljud också. Mm, absolut. Det är samma sak om någon skulle kalla dig för hallå där, ditt stora rövhål. Precis. Ja. Vad händer då inom dig? Liksom? Vad blir den här vibration? Ligger det någonting under ordet? Eller är bara rövhål ett vanligt ord som man kan använda utan att det ligger någon laddning bakom det? Vilket gör att ordet blir transparent istället. Ja, men framförallt så tänker jag på de här ljuden som kroppen gör och vill göra som inte är kopplat till ett ord. Yeah. De har vi svårt att få ur oss för att det är så mycket kraft i dem. Det är som urkraften, ur självaste urkvinnan och urmannen som bara bryter sig igenom. Och det kan kännas lite obekvämt för att det är okontrollerbart. Precis. Och ikväll är faktiskt jag som ska ha kursen. Så ikväll ska vi ljuda lite. Fram och tillbaka. Vi ska återgå till 3 stycken av de... av de 3 ljuden som skapades först. Av allt. Sen så dök det upp flera ord. Va? Men från de här 3 orden så uppstod språk, kommunikation mellan människor. Va? Och mellan allt och allt. Och då, de finns fortfarande kvar och vi använder dem. Och de är tokigt kraftfulla. Och det är ljuden som man kan göra utan att använda sin tunga. Ja. Det är en busis för att lyssna så mycket när jag pratar. Alltså. Så prova att prata utan tunga och se vad som kommer fram. Ja, för det ska vi läcka lite mer ikväll. Och det blir ju ingen överraskning eftersom att det här kommer ju 6 dagar efter. Så därför gjorde det inget att jag sa det. Mm, okej då. Det är 3 härliga ljud i alla fall. så det var förlossningen. Det var förlossningen. Som var riktigt häftig. Det snackar man inte bort. För det är ju någonstans... Nej, men du är inne på ljud här. Mm. Så vill jag bara säga en sak till. Mm. Och det är när vi sitter och lyssnar på en god härlig låt. Eller vi står och dansar till någon låt eller dylikt. Så hör vi faktiskt oftast bara själva... Vi hör orden. Vi hör rytmen. Men lyssna en gång bara på det som är bakom, på själva ljudet, på själva vibrationen, så kommer du uppleva något helt annat. För du lyssnar nu med ditt hjärta istället för att höra en skränig poplåt som går. För då kommer du plötsligt, det kommer innebära att du kommer hitta en ny referensram genom musik och vad faktiskt musik är för något och vad det är för musik som du faktiskt gillar. För det är ljudet i sig, det är inte rytmen eller de här checka Britney Spears-låtarna eller vem det nu är som är populär nu. Jag har ingen koll. Nej, det känns som Britney Spears är nog inte. Nej, exakt. Men det var bara någon som dök upp. Justin Bieber. Bieber. Ja. Bieber. Nej, Bieber. Bieber. Ja. Yeah. Ja, jag har säkert. Det är en massa kända ute nu. Och det är inget fel att lyssna på sån musik. Allt som får kroppen till att röra sig. Det är ju gott. Det är skönt. Och du har jag kan inte hålla mig. Vill du ha något djupare? Lyssna på ljudet en gång. Precis. Och vill du lyssna på lite poppig version i musik så har ju Rika Zimmerman släppt ett album och det finns på Spotify. Det här är faktiskt poppigt och en tokig hög vibration under och låten. Och varför det är så tokigt hög vibration är för att hon har gjort massa energiaktiveringar som man inte hör, som man får ta del av. Så vill du dansa in ny energi med dig, känna hur någonting skiftar inom dig utan att ens veta det, fast nu vet du för jag har sagt det, för jag kunde inte hålla mig. Sök upp Rika Zimmerman på Spotify eller köp hennes album på iTunes, The Miracle. Det är så fint. Mm, den är lite bra den serien. Den har allt. Höga frekvenser inbakat i poplåtar så att det ska nå gemene man. Gemene man. Allihopa på den här underbara planeten. Precis. Ska vi nå ut. Så det är härligt. Det är härligt. Mm. Du har köpt upp en nya joggingpjux idag. Ja.
Det är bara dags nu. Kroppen vill röra på sig. Och kroppen vill ut och just nu ut och springa. Den vill bara hoppa, den vill bara studsa, den vill bara göra någonting. Och då var det dags att köpa ett par skor så jag kan låta kroppen få utlopp till att jogga, springa, moonwalks. För du slängde ju dina för typ 2 månader sedan, 3 månader sedan för att de var verkligen slitna i alla hörn. Och då var det så här: okej, men första steget att köpa nytt är ju slänga det gamla, men sen kom det aldrig in några gamla, men nu är de här. Ja, det kom aldrig in några nya, eller hur? Ni förstår vad jag säger. Men nu är de här, så nu är det dags att aktivera lite, kroppen lite mer än vad jag gjort under sommaren, för jag har känt att jag har saknat det lite, att umgås med min kropp och låta den få göra det den vill. Innan har det ju mest varit man går och sätter sig och lyfter lite skrot för att man ska se ut på något visst sätt. Vi män, trevlig bröstkorg kanske, lite biceps. Tredje bröstkorg. Trevlig bröstkorg, biceps, triceps, tredje. Rumpa, ben kanske. Okay. Men det känns inte roligt längre. Så nu ska jag gå med på hitta lite roliga pass istället. Så kroppen kan förröra sig och vara lite tuntig och lite typ dans och lite mer åt det hållet. Att kroppen kan få uttrycka sig istället på sitt sätt. Alltså vad händer inom en när man tillåter sig vara lite tuntig, fjantig, fånig? Mycket mer än ett gympass. För du får upp en helt annan vibration inom dig. Vilket gör att det blir liv i kroppen. Och det är klart att du bygger muskler och sånt också. Att det är roligt och du får utlopp för energi. Och det går mer och mer. Men det är något annat. Det kommer man inte ifrån. Liksom. Det går inte att komma ifrån. Och jag upplever ju att min expansion har varit i raketfart och att så här, åh, jag känner mig så fri och då, wow! För mitt liv har känts piss och skit och instängd i en låda, men när vi var i USA så träffade vi, har vi berättat det eller? Myron. Ja, andningen. När Robin har berättat lite om andningen. Precis. Eller jag berättade om det. Men framförallt så att jag kände mig så fånig. Som jag inte gjort. Bra att det kommer upp. Det kanske var därför. Jag tror jag berättade det, att jag kände mig så fånig att jag började gråta. Och det är nog det avsnittet med Robin Svedling. Två avsnitt tillbaka. Yeah. Behöver inte ta det igen. Så lyssna. Precis. Så faktiskt tänkte jag skulle hitta någon som verkligen kan yoga. Jag skulle vilja andas lite mer med kroppen. Det går inte att säga bara yoga. För det är som att säga, jag skulle vilja hitta någon som kan lära mig att andas. Alltså det är så brett. Jag vill hitta någon som har en lokal och som har en hög medvetenhet inom sig, som vet vad yoga faktiskt är, för det är inte bara att du sätter dig i en lugn, tyst miljö och gör övningar, du rör på dig och du andas, utan yoga är så mycket mer än det. Och om inte läraren kan hålla utrymmet för oss i medvetenheten så når du bara 2-3% av vad yogans effekt är för något. Så jag tänker hitta någon som är upplärd, som har studerat den, som lever som en yogi ska göra. Han eller hon vill jag gå till. Som lever som alla. Ja, för det är de bästa. Och sen när det kostar 5 gånger så mycket, tänker jag fortfarande gå dit. Precis som en PT kostar, vad kostar den? 800 spänn per gång. Ja. Mm, 5 gånger 3 och 2 var priset sist. Ja. Och då tänker jag gå till någon som verkligen vet. Så jag hoppas det finns någon här underbar nära Göteborg, Kungälv, som kan komma och lära mig lite mer om kroppen. Och du som lyssnar kanske till och med vet någon, eller du är den speciella Precis. Wow-personen. Du kanske inte bor i Göteborg, men du vill att vi ska komma till dig. Kanske inte bara för ett enda yogapass, men vi söker ju nya städer inför 2018 att hålla workshop i. Ja, vi har faktiskt en stad som är okänd för oss. Mm. Vi har ett tillfälle som är blankt med en stor workshop i vår almanacka. Mm. Och jag vet inte vart vi ska någonstans. Inte jag heller. Det vi vet. Det är du som lyssnar vart vi ska någonstans. Det vi vet är att vi kommer vara i Eskilstuna, vi kommer vara i Göteborg. Men framförallt Lars som känner att vi ska vara på någon mer stans. Yeah. Och då är vi öppna för det, och vi följer ju flödet där du är, så ge oss en liten blänkare. Blinka till lite och säg
kom till oss. Det känns som att ni ska vara här för att jag har den här möjligheten för er att vara här och bla bla bla. Mm. Vi är öppna för förslag helt enkelt. Det är det vi försöker. Klart att vi är. Och kan vi skapa någonting så är det vi ska för att göra det vi ska göra. Och det roligaste med det här samtalet var sådär att Lars säger så här: jag bara får känslan av att antingen ska vi vara söder eller norr. Vi tittar på Lars här. Menar du allvar nu? Ja, jag har verkligen den känslan. Allvar nu? Så här mycket allvar menar jag. Och i min värld är det så här. Ja, Göteborg är ju liksom här. Så antingen så hamnar vi ju söder om Göteborg. Eller norr om Göteborg. Det är glasklart i min värld. Mm. Så jag menar ju de norra regionerna och de södra regionerna. Inte inåt i landet. Nej, det har vi ju i och för sig. Jönköping och alla andra härliga städer där. Skövde och alla de här, men... Det var inte dit du ville. Jönköping är 100%. Det är en härlig god stad. Jo, men spontant kan jag ändå känna att vi är i Göteborg, vi är i Eskilstuna. Kan vi inte bara typ Dalarna? Eller, alltså, vi behöver ju inte... Dalarna? Det blir aldrig en sån här liksom trekant. Att visst, vi förflyttar oss, men vi är ändå inom vår trekant. Eller Växjö. Eller var som helst. Var är du, du som lyssnar? Mm. Du som lyssnar och vill ha besök av två helt oberäkneliga flödesexperter och vill uppleva vad som är möjligt tillsammans med oss. Och självklart, det är många som kommer på våra workshops som åker från överallt och ingenstans. Så precis. Vill du uppleva oss så är vi redan i september i Göteborg och november i Eskilstuna. Precis, det börjar närma sig nu. Det är 3 veckor kvar drygt, den 16 och 17 september. Japp. Kommer vi köra i Göteborg, så vill du komma och hälsa på oss och busa lite med oss en hel helg, så kan du gå in på varmedveten.se och se mer vad vi kommer att göra för något och vad tidigare kursdeltagare har sagt. Om man vill ha någon referens så kan man gå in och kika där. Eller så kan man mejla om man har någon frågor eller vad det nu kan vara. Och har du redan varit med på en workshop så vet du vad som är möjligt och de blir alltid bättre för att vi höjer vår frekvens och allt är möjligt tillsammans med oss och varje workshop blir större expansion än den innan. Ja. Så hur coolt är inte det? Det är häftigt att det aldrig är samma material som vi levererar, utan det är alltid något nytt. Och när jag menar med något helt nytt så är det på en helt ny skala. Och det är nog framförallt för att vi inte har något material att utgå ifrån. Nej, men jag kan tänka mig, om det är en person som har hållit föreläsningen innan, så är de ofta snarlika varandra. Ja, det menar jag. Precis. Så att inte de tror att, ja men jag var på den Eskilstuna senast, då är den i Göteborg ingenting. Har ni något nytt att komma med? Ja, nästa workshop. Det har vi. Vi har ju mycket som helst att komma med. Det är det som är det roliga. Vår kunskapsbank är oändlig och det som är att vi öppnar upp oss till nya saker i mötet med deltagarna. Så... Bara kom. Och upplev stunden tillsammans med dig och en massa andra härliga människor. För det är någonstans, jag tycker det är väldigt fint att man kan komma och vara precis som man är. För det är en gemenskap som skapas i rummet. Och jag ser att flera av kursdeltagarna som varit där innan har skapat band med varandra som är för livet. Mm. Verkligen. För att det är en sån annorlunda sits. För att alla kursdeltagare är där på lika villkor, så att säga. Så det spelar ingen roll om man har någon förkunskap om något annat, utan det som skapas i stunden och det blir lika stort för alla. Och framförallt att i den stunden så spelar ingenting någon roll. Så oavsett vem du har varit, vilka val du har gjort, vad du inte har gjort och allt du har hunnit med och inte hunnit med, så... Den helgen spelar ingenting någon roll. Det gör att vi alla hamnar på samma nivå och vi är bara där för att uppleva vem vi verkligen är, bortom våra begränsningar och bortom våra värderingar. Vilket gör att vi klickar på en själslig nivå i ett forum som jag har inte sett på det i Sverige på någon annanstans. Nej, det har inte jag gjort. Det kanske finns, men inte där jag har varit. Det är därför vi har ett behov av att skapa det. För vi vet vad som är möjligt och vi ser att det saknas. Därför skapar vi det för dig.
Precis. Så kommer vara med oss. Det var gott med ett andetag. Det är det. Och jag är så här att jag kan inte stå still de här två senaste veckorna. Jag går på penicillin. Man blir lite hög på penicillin. Nej, det blir man inte alls. Men... Kan tror jag. Det känns inte så. Men min kropp är inte som, som den brukar vara. Så det är inte så där... Det är inte så lika gussigt som det brukar vara. Mm-hmm. Som jag sa förra veckan så var jag på vårdcentralen. Ja. Startade min penicillinkur 5 minuter efter jag gick ut. Nej, en halvtimme. Eller var det 5 minuter? Det var väldigt allvarligt. Tittade sjuksköterskan på mig och med tydlig blick att nu är det allvar här. Nu får du göra som du säger. Ja. Mm-hmm. Och allvar för mig leder till skratt. Jag är... Det bara går inte att hålla tillbaka för det är sådär, just det, allvar, nu är det allvar. Mm, det här liksom. Och det är för att mitt liv innan har bara varit allvarligt, så den delen känns inte verklig för mig längre. Jag vet hur det känns att köra sig själv i botten, vara utbränd, inte kunna gå upp på morgonen för att det finns inget liv inom en. Det var allvarligt, det var på liv och död, men när man har skiftat det så märker man att det enda som är verkligt är kärlek. Mm. Så man kan med kärlek se in i personen som verkligen försöker övertyga mig om att det är allvar och bara, oj, jag älskar dig. Kom, ska jag äta upp dig. Ja. Ja. Det är spännande i livet. Man vet aldrig vad som händer eller vad som dyker upp. Så en penicillinkur, ja, amen. Ja, och att vi får alltid nästa steg i vår utveckling levererat till oss. Vi behöver aldrig leta efter vårt nästa steg. Såhär, jag måste söka, vart är min nästa utvecklingsexpansion? Nej, det räcker att bara vara närvarande så blir det levererat. Ja. Det kommer till en när man behöver det. Sen innebär det inte att man behöver låsa in sig i ett tyst rum och stänga av alla lamporna och sitta där och vänta på att någon ska knacka på dörren. Det är det inte heller liksom, det är inte det vi säger, utan det vi säger är att vara närvarande och titta på omgivningen som är runt om dig och vara uppmärksam. Så att det är så lätt att skena iväg i tankar och vad man ska göra för något hela tiden, så att man missar att vara närvarande. Och då tappar du hela delen som är inom dig. Och du blir bara styrd av hjärnan. Jag hade precis ett frigörande samtal innan vi startade igång den här podcasten. Och när jag bara var med hela hennes system så bara kände jag det. Gud, vi är hur trött som helst. Snälla, älskade du. Lägg dig och vila. Då hon är ju med mig i mitt ettårsprogram, så då har man ett samtal en gång i månaden. Så då har hon kämpat så hårt sedan vårt förra samtal med att göra allting rätt. Att det finns ingen tid med att vila för att det är så mycket som ska göras. Och då missar man hela grejen med att vara närvarande. Ja. Och du missar alla signaler som kroppen skickar ut. Ja. Och du är så fast besluten av att göra din expansion från huvudet för att du har bestämt dig för att du vet vad som är rätt väg för dig. Istället för att bara förstå att när du slappnar av, när din kropp signalerar avslappning, paus, då är det då du växer som mest. Vila. Då är det då du växer in i din nya frekvens. Mm. Och det är någonting man får öva på hela tiden. Jag är nummer ett på att öva. Ja, det är det som livet är, att det är en fas som vi behöver öva på. Yeah. Konstant. Yeah. Så att om vi tror att vi ska bli mästare på det här, så kan man lägga det åt sidan. Utan se det som att du är nybörjare hela tiden. Yeah. För att då blir det lättare och det blir roligare. Yeah. Och då behöver du inte prestera någonting för någon. Det är som att du har en ny skylt här, ny på jobbet, varje dag. Yeah. Så är det. Så är det, och när vi kan utforska livet, din kropp, vem du är från den platsen, den du lever ihop med. Åh, han är ny.
ny man varje dag. Ja, ny mig varje dag, min ny kropp varje dag. Vad ska till för att jag ska ha en upplevelse med mig idag? Wow, vilket nyfiket äventyr. Mm. Jag är redo. Och det är äventyret som aldrig tar slut överhuvudtaget, utan det bara är för att du är med dig. Och då vill du aldrig att det ska ta slut heller. Och vi behöver aldrig gå in och be om ursäkt till vår kropp att vi under 40 års tid inte har lyssnat. Vi behöver inte gå in i självunkande och jag var så dålig och förlåt, men nu är jag här. Och ursäkta mig för den gången jag trampade på dig och glömde dig och inte gav dig mat och inte gick och kissade när det var kissnödig. Vi behöver inte göra hela den trudelutten. Nej, det behöver ha ältande till slut. Utan kroppen är bara nöjd att, wow, idag har hon vaknat upp. Wow, idag är hon här. Yes, så tar vi det därifrån. Därifrån? Därifrån. Därifrån tar vi det. Från nu. Och är nu. Där vi väljer att vara. Ja, det är det som är nu. Det är det som är nu. Det är valet du väljer nu. För dig? För mig. Ja. Vad händer om det är någon annan som vill välja något annat? Då är jag med det valet inom mig. Ja, är det så nu fungerar? Inom mig. Vi fick ju ett roligt mail faktiskt häromdagen. Sådär... För många roliga mail. Ja. Får du berätta mer. Men det ena var så här att jag har svårt att vara närvarande med ilska, men på tisdag ska jag öva på det. För då ska jag hamna i en situation som är jobbig där jag vet att jag kommer hamna i ilska. Då är vi inte närvarande. Nej. Då är vi i framtiden och projicerar ett scenario som inte kommer att ske. Eller det kanske kommer att ske för att du gör allt i din makt för att skapa det. För att du förbereder dig på det. Men det kommer att vara slut efteråt. Ja, och att du... förbereder dig på ett misslyckande och en kamp. Istället för att vara med dig och vara nyfiken på dig fram till den dagen och sen tar den dagen när den är där. Och låt dagen bli en överraskning. Yeah. Vi är så fast beslutna om att veta allting att vi inte är inställda på överraskningar. Och rätt så hårda mot oss själva. Vilket gör att vi inte ser överraskningarna. För att vi inte är närvarande. Va? För att allting är redan inrutat i hur du ska ha det. Att du redan målat upp ett scenario där överraskningar inte är med i ekvationen. Och då kan vi inte se dem. Ja. För att då ser vi bara från huvudet. Vilket gör att vi tappar allt. Lullull, gussigt, härligt, solsken, expansion, nya människor där, möjligheter där, expansion, där, överflöd, pang, pang, pang. Tappar det. Mm. För att vi, är så, vi står så fast här liksom i marken och vägrar röra på oss. Och bara titta med skygglapparna på. För hela vårt system är inställda på överlevnad. Jaha. Så är det. Vad innebär det att ha sitt system inställt på överlevnad? När vet vi att vi bara lever på överlevnad? När vi är selektiva. Och när vi vill... Okay, ska titta här. När vi är selektiva... Jag kommer med mina händer och korrigerar Lars. Så att ni i micken hör han. Det är när vi är selektiva så att vi... har svårt... att se andra möjligheter än de vi redan har ställt in oss på. Och det är oftast när vi har... värderat någonting som positivt eller negativt. Och vi vill bara ha... den ena sidan av myntet. Vilket är väldigt tokigt för att båda existerar. Därför någonstans blir det en värdering. Och om du vill göra det på ditt sätt. Och det måste vara på ditt sätt. För annars blir det inte rätt. Då går vi lätt in i överlevnadsinstinkten. Och så fortsätter vi därifrån. Sen går det ner. För du tar med det här ner i kroppen. Vilket är att kroppen blir alert. För att den förväntar sig någonstans kan det vara ett scenario då vi inte har kontroll. Så då behöver vi vara på våran vakt och möta det här med kritik,
knutnävar, spott, eller sticka huvudet i sanden, eller springa därifrån, fort som bara den. Och då blir livet väldigt grått, det blir väldigt inrutat. Det blir verkligen som att vi tar från oss hela livskvaliteten som vi har. Det är som att vi går in i ett rum, det står världens festmåltid uppdukat där. Det finns allting med från goda mackor till kräftor till humrar och allt med allt. Men det enda du ser, det är den tråkiga osten som är längst ut på bordet.